Idag så tänkte jag att vi skulle titta på lite härliga somriga dofter. Det vill ni inte missa. Hej! Vad kul att se er igen. Hoppas det är bra med er. Ja, hörni. Sommaren, är den här nu? Var tog våren vägen? Jag känner mig blåst på våren. Jag gick omkring i vinterjacka. Helt plötsligt såg jag folk omkring i shorts ute. Jag fattar ingenting. Jag är liksom som en björn som har legat i det i 2 månader. Men jag känner att det är bara att försöka gilla läget och göra det bästa av situationen. Jag får köra fast forward och sen bara hoppa in där vi är helt enkelt. Okej, och det jag tänkte jag skulle göra idag, det är att jag skulle titta lite grann på lite somrigare dofter. Idag så har jag ju de här dofterna framme. Det är Marc Jacobs Decadence. Det är Joy från Jean Patou. Och det är Poème från Lancôme. Fantastiska dofter, men de passar bäst på den lite mörkare och kallare årstiden tycker jag. Så nu har jag ställt fram de här godbitarna. Det är 2 stycken dofter från Escada. Det är en från Britney Spears, Brittan. Vi har Viva La Juicy från Juicy Couture. Och så har vi 3 stycken av Sol de Janeiros produkter. Så har vi en fräsch Lily Convalley doft från Yves Rocher. Vi måste börja med min absoluta sommarfavorit. Det är den här. Jag köpte den för 2 år sedan. Och jag älskar den. Den har en doft av pistage. Bränd vanilj. Lite smörig. Och alltså den är så underbar. Det här är en body splash, vilket innebär att den är inte tung på något sätt, utan man kan spraya den i håret och över hela kroppen och lite grann i kläderna, så får man bara en air av den här härliga doften. Och till den så har jag även en body cream, Boom Boom Cream heter den egentligen, och Boom Boom, det betyder rumpa. Den är fantastisk. Det här är faktiskt min andra burk nu. Jag har precis gjort slut på min första och börjat använda min andra burk. Och den här har jag alltså haft stående ända sedan 2018. Japp, sån är jag. Och direkt när den här doften kom, då köpte jag på mig 2 burkar så att jag skulle ha. För att jag kände på en gång att den här älskar jag. Och sen har jag dessutom den här. Nu måste jag faktiskt sätta på mig brille. Rio Sunset Glow Oil. Och det är också i... Det är också den här Sol de Janeiro. Jag ska visa hur den ser ut. Och det är precis som den säger. En glowig olja. Det ger en jättehärlig lyster på huden. Och sen har den här... fantastiska doften. Så den här kan man ju ha på sig, tänker jag, lite grann på axlarna och kanske på nyckelbenen eller bröstpartiet. Det tror jag blir jättefint när man blir lite mera solbränd. Sen tycker jag att någonting som för mig är en som är vår, det är ju Lilje Konvalj. Och då är den här doften från Yves Rocher helt perfekt. Alltså det står ju som ett å fräsch. Alltså det är ju som ett... Å betyder ju vatten. Så
fräscht vatten. Så jag tänker mig att det här är också som en body splash. Med en svag doft av liljekonvalj. Som också är jättefin att ha på dagarna nu när solen är framme. Sen har vi den här Escada, Cherry in the Air. Det är också en jättefin vårdoft som även funkar på sommaren såklart. Så här ser den ut. Och när jag fick tag i den, då hörde jag att... Och den här har en svag doft av körsbär. Ah, den är så god. Och jag har, det här är Eau de Toilette, så det här är också en perfekt dagdoft tycker jag. När man bara vill ha lite fräsch doft runt omkring sig. Men när jag hade köpt den här och googlade lite grann på den, så hörde jag att någon sa att Britney Spears In Bloom skulle faktiskt påminna om den där. Så tänkte jag, då köper jag den. Nu pratar vi om några år sedan. Den ser ut så här. Och vi ska se här nu då. Där har vi skadan. Där är skadan. Den här Britneys doft är starkare. Den är lite fruktigare tycker jag. Känns... Ja, den känns mer än Escada, men definitivt så skulle man kunna använda den här doften som en billigare variant av Escadan. Sen en riktig sommarpärla, det är den här Aqua del Sol från Escada. Och... Den ser ut så. Ska vi se. Nu börjar det ta... Nu har jag inte så många ställen kvar här att spraya på. Ska vi göra så här. Och det här... Åh, och den här har en doft av frukt. Jag kan inte säga vilka frukter det är, men... Lite citrus kan jag tänka mig. Och det är en också jättefin sommardoft. Att ta på sig på dagen när man vill bara ha lite touch av någon doft. Eller även på kvällen. Sen tog jag fram den här, Viva La Juicy. Det är en riktigt, vad brukar man säga... Det är en riktig statement-doft. Oj, hjälp. Nu tappade jag. Och så här ser den ut. Alltså, flaskan är ju helt underbar. Och den här tycker jag funkar året om faktiskt. Den är väldigt karaktäristisk. Det är ju ingen doft man sätter på sig ifall man inte vill synas eller kännas eller märkas. För det här är ju en doft som väcker uppmärksamhet, men på ett positivt sätt. Så den här skulle jag säga, det här är en jättefräsch kvällsdoft nu även till sommaren. Då tänker jag att då ska jag faktiskt ta och byta ut de här vinterdofterna och ställa fram några av de här sommardofterna istället vid mitt sminkbord och ha dem lättillgängligt. Ni vet väl att dofter, parfymer, helst ska de förvaras i sina kartonger i kylskåp, alltså i kallt. Det gör inte jag. Men jag behåller dem i sina kartonger så mycket jag kan. Så de som jag ställer fram, det är bara sådana dofter som jag använder
mycket och ofta för den säsongen. Så ska jag ta och ställa fram det. Ja, det var det jag hade tänkt att visa idag. Vad har ni själva för favoritdofter? Vad använder ni på somrarna? Har ni olika dofter för sommar och vinter? Och när ni använder dofter, använder ni en doft i taget? En hel säsong? Morgon och kväll spelar ingen roll? Eller är ni som jag och varierar doft efter humör? Och efter väder och efter kläder? Kommentera nedan. Idag med den här klänningen, det är självklart den här doften. Det finns inget annat alternativ för mig. Okej, tack för att ni tittade. Sköt om er och ha det så jättebra. Hej då!